det bästa med att vara lärare är att kunna förmedla kunskaper till andra och att se att andra utvecklas i sitt lärande. Jag undervisar ju blivande undersköterskor och att de ska förstå att de kommer ut i ett avancerat och viktigt arbete. Att ge personer också stolthet, att ge dem alltså respons, att de lyckas och att det går bra. Det är det roligaste med att vara lärare. Och det är inte den ena dagen, det är inte den andra lik. Det är en ny dag på jobbet varje dag, bokstavligt talat.